Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Oh my god, vi har haft så många bra kalendrar nu. Men idag ska vi tillbaka till en fan favorite. Det här är inget mindre än Essence Do It Yourself adventskalender. Det här är alltså en av två adventskalendrar Essence har. Och det här är alltså den som kommer med små pungar i, där du själv lägger i produkterna i said pung. Och jag hoppas att ni är lika taggade som mig. Så som jag brukar öppna den här, jag har den fortfarande plomberad till och med. Och sen brukar jag bara sticka ner handen här i. Först och främst är det då, det här kan jag visa då. Det är liksom stickers. Det här var innehållet. Stickers och sådana här små då pungar som man liksom kuvert som man lägger sakerna i. Om man då vill göra sin egen kalender. Och vi ska ju bara öppna den här givetvis. Den ser ut så här på insidan och sen med alla produkterna. Så jag kommer bara dra upp dem en och en. Ni öppnar dem givetvis i precis vilken ordning som ni vill då. Ha en kompis, förälder, partner, whatever. Att göra i ordning den till det så blir det lugnt och fint. Som vanligt när det finns kalender som jag har stort förhoppningar på. Så tävlar jag ut det. Och I'm very excited about it. Jag vet att jag kommer ha chansen att vinna den här. Jag vet också att jag har beställt liksom tävlingskalendern redan. Och för de här finns att köpa nu, reklamlänk nere för videon. Som på alla mina kalendervideor. Jag kommer också tävla ut fler såna här sen på min Instagram lite senare i höst. Men i den här videon så kan ni alltså vinna er alldeles egna Essence Do It Yourself adventskalender. Den brukar vara ruskigt bra. Är ni sugna på att köpa den, tveka inte. Det är bara direkt att springa ner i kommentarsfältet och göra det. Eller ja, i beskrivningen menar jag. För att de kommer att sälja slut så här fort, för det är en bra kalender nästan alltid. Vi hoppas det även i år. För ett väldigt, väldigt lågt pris. Nu slutar vi tjata för fan. Och öppna den här kalendern. Jag lägger den så här. Så att jag kan se ni innehållet nu. Nej. Det bara beskriver den. Panik. Och sen så kommer jag bara sticka in min hand här. Oj vad många lager med papper det var. Det var tydligen inte bara att sticka in min hand. Jag måste nog paketera upp. Oh, nu såg jag nästan. Okej. Det första jag känner är en eyeshadow palette ifrån Essence, deras I like to move it. Alltså, I like to move it. Okej, never mind. Eyeshadow palette. Keeping for myself. Kolla. Oh my god, vad gulligt. I like to move it, move it. Jag älskar. Okej, Essence, det här är så gulligt. Jag älskar den här. Så fina färger. Och jag gillar generellt Essence ögonskuggor. Förpackningen är ljuvlig, tar jättelite plats och så vidare. Det börjar bra. Undrar om jag tog liksom 24 luckan här nu direkt bara boom. Det brukar vara så mycket bra i de här Essence kalendrarna. Okej, det här är någon typ av läpp- eller brynprodukt. Det är en brynprodukt och det är ytterligare en fullstorlek. Det här är deras Care och Repair Overnight Brow Mask. Conditioning och Regenerative. Det är i alla fall castor oil, pantenol och aloe vera i den här. Som alltså då ska återfukta och mjukgöra brynen. Jättemånga älskar den här typen av produkt. Personligen så har jag ju då ganska mycket bryn. Jag behöver inte göra jättemycket för att de ska hålla sig fina och lära sig så mörka och allt det där. Men superkul produkt, återigen. Fullstorlek, we like it. Och den här kalendern kostar bara 600 över 300 kronor. Vilket är sinnessjukt bra i regel för de här. Lip gloss, we have a plumping gloss. Det här är då från Essence och det är deras Plumping Nudes serie. Och det här är i färgen XXL Charm, alltså 01. Jag har testat de här, det finns video på kanalen. Svin trevlig, inte superplumpa, lite plumpande. Framförallt den här härliga, sköna, plumpande känslan. Men inte, jag får dra upp mina byxor lite, det är hella varmt här inne, kan jag berätta för mig alla lampor. Otroligt skön på läpparna, gör inte ont någonstans, men plumpar lite grann. Och super super fina färger och gloss-effekt. These are really nice. I'm excited, vi har en 3 för 3 fullstorlek. Ifrån Essence har vi fått deras multilayer file. Alltså det är en nagelfil som man kan dra av flera lager, förstår du? När det här är slitet, då drar du bara av ett lager och fortsätter. Ni vet att jag tycker att nagelfilar, sånt, är liksom, vad ska man säga, det är utfyllande i en kalender. Men en kalender som är så här billig som Essence är, då är det typ okej tycker jag. Och vi får i alla fall inte någon liten skit liksom, utan det här är deras fullstorlekfil, om jag nu ska justify det på något vis, som liksom finns att köpa på Essence. Jag älskar Essence, det är klart att de får ha lite utfyllande. Det får alla kalender ha. Det här är en mist. Ooh,
Det här är från deras Hello Good Stuff som är typ deras hudvårdsserie. Men serumen är kanonbra. Och det här är deras 3-in-1 Hydrating Face Mist. Hydrate, Fix och Refresh. Jag har inte testat den här, det här är definitivt en keep. Åh, luktar verkligen vattenmelon. Det står att det ska vara vattenmelonextrakt i. So that is really cool. For sure. Okej, okay, superbra. Och som sagt, jag gillar generellt Essence hudvård. Jag tycker den är bra. Otroligt billig. Så därför får man väl ta vad man vill för det. Men det är verkligen helt kanon att stryka lite vatten när jag törstar ihjäl. Det står a sprinkle of melon kisses. Okej, okay. Den är också fullstorlek för övrigt. Så här ser misterna ut ifrån Essence. Jag håller på att tjuvkika igen, det är jättesvårt att låta bli. Oj, Essence Shine The Last och Go Gel Polish. Den här var ju inte en ful färg alltså. Jag har gjort naglarna idag faktiskt, och ni kommer få den här videon också, så att det blir verkligen idag. Och den här färgen hade inte varit dum, den här heter Deep Sea Baby. Många säger att Essence naglar är bra. Nästa produkt är en penna av något slag. Oh, deras Easy Brush Eyeliner. Och där är jag sån svart flytande liner som är som en penna du kan flicka med. Det här är den svarta, supertrevlig, superbra, finns också. Alltså jag har otroligt många videor där jag testar Essence. De är också otroligt ofta med i de här, du vet, typ testa smink under 100 kronor och så vidare. Jag älskar Essence. Och jag tycker det är så kul att man kommer få så himla mycket i den här som är fullstorlek. I love that! Flytande eyeliner i fullstorlek. Sen har vi ett lipstick. Det här är deras semimatta läppstift i färgen Charming. Ska se här om jag kan. Jag använder ju inte så mycket produkter om jag inte ska behålla dem. Alltså jag swatchar ingenting och så. Det är för att jag ska kunna skänka dem till typ kvinnojourer och så. Men jag tycker det är okej att öppna dem så att jag kan visa färgerna. Fast jag swatchar inte. Det här är alltså Charming. Ser ut som att vara en jävligt fin färg. Jag tror inte att jag har de här läppstiften, så jag kanske borde spara de här. Och lova mig, alltså jag skänker inte i regel saker samma liksom. Ni aldrig typ innan jag har öppnat kanalen här på kanalen. Alltså ibland prefilmar jag lite och så, men det tar liksom lite tid innan de kommer ifrån mitt hem. Så om det är något speciellt ni vill se en video, för att jag kommer göra såna här, ni vet, testa smink från adventskalendern och så vidare, så måste ni säga till. Det här kanske är en sån typ av produkt, tänker jag. Semimatt. Charming. Det här är så gulligt. Vi fick det här förra året också, tror jag. Det här är French Manicure Click and Go. Det här är alltså deras press-on-naglar som man trycker fast bara. De här är så små. Kolla skillnaden på den tummen liksom. Mot min tumme. Den här är verkligen gjord för barn typ. Eller ja. Jag gissar att vuxna människor givetvis också. Jag har stora händer. Men det här skulle inte funka. Alltså, den största skulle funka på mitt ringfinger typ. Så, ja. But it's fine I guess. Det är fortfarande en fullstorlek produkt. Som inte är direkt utfyllda tycker jag. Ett till liten nagelprodukt. Vi har Essence Clean and Strong Nail Polish. Stronger och harder nails i på en vecka står på förpackningen. Personligen så tycker jag det är kul att få naglack förr. När jag brukade måla mina naglar otroligt mycket hemma. Jag har alltid tyckt att naglar är kul. Då älskade jag att få naglack i adventskalendrar. Idag så får inte det min puls att skippa om jag säger så. För att jag går ju till salong och får dem fixade. But it's nice I think. Bra, det är en rolig mix. Sen har vi en, ändå gulligt. Det är en trio med svampar. Och det är inte så här engångssvampar, utan det är beauty blender liksom, eller vad man ska säga. Alltså sminksvampar så, som man blöter liksom. I tre i ministorlekar. Den här var så gullig, den här ska jag ha kvar, måste testa. Det står att det är concealer sponges. I will try them I think. Vilken lucka är vi på? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 luckor, så snart halvvägs. En lucka till så kan vi prata halvvägs sträcket. I'm not angry about it. Det här är antagligen en av Essence mest sålda produkter och otrolig fanfavorit. Det här är deras Babarana, alltså deras puder, alltså färgen heter Babarana. Och det här är ett uppljusande setting powder under ögonen. Och det är med en gul tint, så den här funkar för otroligt många olika hudtyper. Inte de allra ljusaste och inte de allra mörkaste, men alla däremellan typ. Och ger en jättefin uppljusande effekt, den är superfin formula på de här. Jag har inte kunnat använda den så himla mycket tidigare. Men jag tycker att jag har blivit lite mer jag vet inte, min underton har ändrats lite liksom genom livet. Förr kunde jag inte använda den här, men nu kan jag det. Och formulan på de här är svinbra. Det är bara att den har varit lite för gul för mig tidigare. Och med det sagt så var vi vid halvsträcket.
Vi har bara 3 stycken saker som skulle ens klassas som utfyllnad. Och jag tycker inte att det är riktigt utfyllnadsprodukter när det finns i, jo filen är, när det finns i deras ordinarie sortiment. Vi har lite läpp, vi har lite bryn, vi har lite ögonskugga, vi har lite puder, vi har lite mist, vi har lite naglack. Mycket bra hittills, vi ska se om den fortsätter att vara lika stabil. Här har vi någonting i en burk. Åh, också ifrån Hello Good Stuff. Hör ni hur den här låter? Nasty. Det här är deras face mask med calming och regenerating cucumber water. Så en lugnande och återfuktande mask. Den är... Den låter som något fett snuskigt, hörni. Åh, kolla konsistensen. Ser också ut som något sjukt snuskigt, fast jag hoppas inte att det snuskiga jag tänker på är grönt, hörni, för då har vi fan ett problem. Då tror jag att ni ska gå till läkaren. Men det ser fan trevligt ut. Okej, den där ska jag också spara faktiskt och testa. Okej. Åh nej. Ja. En del tycker nog att det är kul. Jag brukar spara de här för att klistra på ansiktet faktiskt. Det här är nail stickers som alltså tanken är att du ska klistra på naglarna. Men jag har sparat dem ibland för att göra lite så här roliga, ni vet. Runt ögonen och så. Verkligen utfyllande, men typ ändå okej för en sån billig kalender alltså. Jag tycker det. Mascara! Vi har en full slick mascara. Det här är deras 24 hour bold volume mascara. Och en full slick mascara har väl aldrig någon gnällt över i en adventskalender eller? Då skulle jag bli tokig. Ser du vad varmt det är inne? Den här är helt kondenserad. Det är liksom typ så här 15 miljarder grader här inne. Superkul med en fullstorlek. Det är därför jag är så törst också, tror jag. Sen har vi ett till nail polish. Och det här är deras Shine and Go igen. Som är som ett gel, det ska se ut som gellack liksom. Och den heter Sunset Lover. Är någon fin färg eller? Här har vi verkligen 2 sjukt olika naglack. Ändå, jag gillar nog det. Sen har vi... Better Than Gel Top Sealer High Gloss. Det här är alltså ett nagel, ett topplack som har high gloss. I think it's nice. Alltså 4, jag helst inga fler nagelprodukter nu, det var ändå 4. Det är tråkigt för mig som inte gillar att hålla på med naglarna själv hemma längre. Eller är jag tråkig nu? Är jag nego? Brukar jag vara mer glad? Ska jag vara mer glad? Är det det du vill? Okej, jag ska försöka. Har något mer papprigt? Nail Art Effect Foils. Kolla, det är såna här ni vet som man kan klistra på som blir som foil. Jag visste inte att Essence hade det. Man brukar också spara till smink. Det var faktiskt en fin färg också, men lite för mycket naglar. Nu vill jag inte ha något mer nagel. Oh, vi har fått en till eyeshadow palette. Är det här den varma syran då eller? Det här är Bronzed This Way. Jag har inte sett de här innan, undrar om de här är gjorda specifikt för kalendrarna. Jag hade gärna sett att den här var lite mer varm. Men det är ju alltid personlig preferens, för jag är ju aldrig nöjd. Jo, den här är jag så fucking nöjd med. Åh gud så gullig, jag älskar förpackningarna. Undrar om de här är exklusiva för adventskalendern. Och då undrar jag, för att jag öppnar den här först utav Essence-kalendrarna. Undrar om de är med i den andra också, det brukar vara 2 helt skilda saker. Men om de tar fram något specifikt för kalender så kanske, vi får se. Sen har jag, nej, ett base coat också med nagelgrej. Nu känner jag ändå, alltså den här kalendern är fortfarande så sjukt billig, men jag känner ändå att det är så här mycket nagelgrejer hittills. Det är ganska mycket. Vi har också väldigt mycket smink, inte det, men vi har väldigt mycket nagelgrejer. Men ni kanske gillar att fixa era naglar. Det känns som att fixa naglarna var inte så coolt förut, och nu är det typ lite coolt igen efter pandemin. Du vet att man lärde sig och tog tiden och pilla med sånt under pandemin. Det är bara jag som är en lazy bitch. Men, I don't know. Plus att jag kan inte bygga med gelé själv. Sen har vi, en till mascara. Det är 2 stycken likadana fast olika. Det är från samma serie. Den som vi fick förut hette Bold Volume. Den här heter Defined Volume. Essence är ju sjukt duktig på att göra mascaror. Så jag är inte arg på det alls faktiskt. Har vi något mer? Jag har 2-3 saker kvar. Det här är en av Essence bästa produkter. Det här är den Soft and Precise Lip Pencil. I färgen, jag vet inte, Lovely är färgen. Och de här är svinbra. Det viktigaste med Essence liners är att ta dem som är träpennorna. De här som heter då Soft and Precise. De är svinbra, kanske bättre än många, eller de är bättre än många med några riktigt dyra märken. Svinkul, fin färg också. Sen har vi, om ni har ett naglack till.
Åh, ändå ett svart. Det är sexigt. Med svart nagellack. Black is back står det på i färgen. Jag gillar ändå det. Och sen är bara något kvar väl, var inte det? Jo, en sak kvar och det är ytterligare ett läppstift. I samma formula. Sen, den var väldigt lik. Det här är färgen Lovely så den kommer matcha läpplinern i alla fall. Men den var inte så långt ifrån, eller? Jag ska se. Nej, de är väldigt, väldigt lika. Lovely och Charming, det är en varmare och en kallare. Alltså jag är inte arg på det för det här är två färger som jag genuint tror att jag kommer använda mycket. Speciellt om formulan är bra. Men, ja jag vet inte. Och det var allting som var i den här lilla stackars, jag ska lägga ner den här. I den här stackars lilla Essence Do It Yourself. Är den här lika bra som tidigare år? Jag vet inte. Jag tror inte att jag tycker det. Med det sagt, alla produkter vi har är fullstorlekar. Vi har två ögonskuggspaletter, vi har ett puder, ansiktsmask, två läppstift, läpppenna, eyeliner, lippplumper, brynprodukt, två fullstorlekar mascaror, sex nagellack och lite plockeliplock. Och det är inte en dålig kalender, speciellt inte för strax över 300 spänn. Alltså det får man ju verkligen säga. Och det får man ju verkligen komma ihåg att den här går inte att jämföra med kalendern som kostar 15-2000 kronor som vi har öppnat många hittills. Och med det sagt så är den väldigt bra. Det ska bli spännande nu och den videon finns redan på kanalen när ni ser den här videon. Så kommer jag öppna den andra Essence och det är alltid så här, vilken av de två från Essence är bäst. Jag vill varna om att den här adventskalendern brukar alltid sälja slut på dagar och direkt när den här videon går upp så kommer den att börja sälja slut. Så är ni sugna på den här, tveka inte på att klicka hem den. Inga kalendrar lägger heller liksom, det kommer aldrig in någonting i lager igen när de är borta. Och jag brukar inte hetsa er att köpa kalendrar på det viset, men det här är en av få smink adventskalendrar i den här prisklassen. Så är ni sugna? Tveka inte utan beställ nu. Reklamlänken finns. Jag är jätteglad om ni använder den. Använd den inte om ni inte vill. Men jag länkar den här nedanför om ni är sugna på den här. Och nu ska jag springa öppna den andra från Essence. Glöm inte bort att kika på den. Och glöm för tusan inte bort att tävla om ditt exemplar nere i mitt kommentarsfält. Alla regler står i beskrivningen. Och tryck på prenumerationsknappen för tusan.